Hej och välkommen hem till oss. Det här är en variant av en titan från Fiskarheden. Vi börjar på utsidan där vi ville ha en gammeldags känsla på huset. Så detaljerna har varit en viktig del i processen. Som vi ställde extra. Och även i fönsterpartierna har vi valt lite detaljer. Så ska vi gå runt in i entrén. Då går vi in i huvudentrén här, backa lite, ser. Där, ser den nu. Går vi in till katten, till huvudentrén. Här är trappa upp på övervåningen och kommer vi in här i vardagsrummet där vi har en kamin, vardagsrum med glasparti fönster ner mot sjön. Och så kommer vi in i köksdelen. Även här har vi försökt att följa en röd tråd i den gamla med panel hela vägen upp. Och så är det kök från Ballingslöv. Så har vi gjort en liten detalj här i köket med reda hyllor. För att få den gamla känslan. Och här har vi försökt att med detaljer välja för att få in den gamla stilen. Så här trivs vi att sitta och umgås. Så går vi in till badrummet. Här inne är en tvättstuga och här är badrummet. Nedervåningen. Där har vi valt kaklat. Och här lite ljusinsläpp från fönstren. Man ligger och bada. Så. Då ska vi gå upp på övervåningen. Eftersom vi har många barn och barnbarn som kommer på besök så valde vi att göra två gästrum här uppe. Det här är första gästrummet. Se om det syns. Också rymliga och räcker på plats med två med dubbelsäng. Så går vi in till det andra sovrummet som ligger liksom mitt emot varandra. Och så blir väldigt mycket extra ljus med de små fönstren. Och så har vi ett allrum. Sätta en vägg
istället för att få lite mera förvaring. Som är väldigt fiffigt. Eftersom i många nya hus så är det inte så mycket förvaring. Och så är det ett till sovrum där. Och så är det badrummet på övervåningen.